ook als zo'n ding. Dus iemand verleidt dat ik maar een echte nooit boeken vind, maar dan het er raadje snoers om. Sommigen vinden dat ding zo'n lummers. Zit er maar een kassie af om zal na, wat boeddhisme, hindoeïsme, spirituality, Ramdas, wat je kennen han, mindfulness. Het is het hintje die je moet in de falske verre achter til de andere langs rekenen. Og ut i løpet såg jeg etter en film som heter Heal, som ligger på Netflix. Jeg vet ikke om det var å si han. Det er en film som komponerer alt sammen. Hinduisme, New Age, buddhisme og kristendom, alt. Men enda mål filmen er at vi så at en av årsøkene til at vi blå sjuk i det oftene, og så gjør vi ringa helse, er ikke bare åsende koster. Eller å lille rørsla. Til lyganegv stress. Så strongt. Til lyganegv negativ huksan. Til lyganegv at ta er onøkter. Til lyganegv bitterhet. Det er som gjør okkur sjuk. Jeg vet personlig at det passer. Jeg vil gjøre en øyla strongt om min liv. Og hvis jeg slipper takk iver, men dagliga det så vet jag att det är avvarskan. Jag vet att för ett av mina immunvärden. Jag vet att det är lättare sjukor. Det är längre sjukor. Det är så mycket gott till att det är andra negativa vissa att det är. Om jag hör på in och problemet är inte någon annan. Bara tog jag att det är stressar. Och tog jag är negativa. Så det är avvarskan. Och så filmen lägger upp till flera punkter. Som har negativ avvarskan och bergsykisk, men eisende likamlige. Og så tror jeg ikke jeg har få sier skeilige elementene ut i okker av livet. Og så stegner jeg det til det positive. Og her er punktene. At vi er simpel stress. Få stress ut, da få strongt ut i okker av livet. Punkt 2, vær nøkter. Vær nøkter. Det behøver ikke mer alltid. Vær nøkter. Til dem tutningen av å være takksamer for det du hever. Tutningen av gløyma. Gløyma. Vi har alltid bruk for å komme av vore og gløyma en gang, og gløyma noen ting som holder noen atter. Ting som svarer seg noen og skjer noen. Vi har alltid bruk for å gløyma noen ting. Vi er positive. Huxa positivt om folk, om det sjølven, om alt. Firegjev. Kolossalt viktig. Fyrirgev, du ett liv uppsteggar om du inte fyrirgever ötlund som har särskilt och har kvärt i er lätt att säga, men du kommer inte vågar för du fyrirgever annars har avars vär lätt att sinne uppleva frikvande vi är så busy ja? Vi är så engagerade att okra, det är alltid ofrir och så syrsta vi att här sök en hackre vero och en dävren börjar sök en hackre vero och en dag var en börjar. Och folk har insett här. Det som är in att det stannar löten. Stinchen här. Ja? Det är färre från samfället som är öliga materiellt. Det är via färre frasen här. Det är samfället som blir öliga spirituellt. Det är det som ger oss fri och sinne. Det är det som helder oss sån. Det är det som är tryggande för oss personliga och för oss familj och omkvar. Andalighet. Avvarst. Och så är det med en process att jag gånger fyra mig att hej, det är som Jesus tossar om konstant. Det känner jag inte. Det visar det. Det är också bara att det är som Paulus lär sig om bröden. Det är allt du ger på en. Det är New Age. Ja? Det är buddhism. Det är sådana saker som du finner i hans bogen här. Ja? Som ganska flesta kristna släck praktiserar att man hör sig om det här möten. Menga. Och så också jag sa att alla ser som lite New Age och andra löten att så att de kan uppleva fri och du vet, nögt semi och kvöld i stormen och mäkna fyra gilla och komma vöja och löven och så fälls en löten till gänger om ånden till vatten i kärnet. Det är långt i hebba inte. Det är långt i spåtsen här och Jesus säger ändå att han är vävren och han är sannolikt i livet och han säger att han säger kom till mig att liksom strävas till att tungta bära och jag ska ge dig någon kvilo det som folk har bruk för det och Paulus skriver att rydde guds är rättvise och det frigör
och det glädje och hela andra allt allt är här också heter fantastiskt en fantastisk som man en fantastisk springbrett evangelium säger. Så if Abraham Myers Baum där går så kommer upp till att tro över som börjar vi här som om jag vet här det falskna. Så nu är det bild långt vi miljoner av desperata folk från Västfärmen som börjar söka fri. Gud har det så rikt. Och nu kan jag säga till dig att det pyrs för att Buddha eller en guru eller Ram Dass eller långt runt. Jesus lär akkurat samma. Och spär till han är han är kältan till livet. Det är han som ger där styrst och kraften att leva. Leva såläs. Och mer gång i det här så också bara vi en bönå. Vi är här attla upprörliga till tröver eller vi är här skriva till min person. Min personliga. Det är alla stressar. Det är stress rallan jag för allt möjligt. Vad är det med sjuka och du vet, undertryckvande. You name it. Ja. Och kanske hända morgon och får jag tänka samman du är till en extra stress. En extra svunna som efter. Och vi såg också, jag ser det läsa Jesus altruina och Paulus altruina och jag praxerar slett. Nu att det mer än någon annan. Vi är sån här. Ett hyskrivet eller mån också är så mycket liv kan vara mitt andra liv kan vara rent och det kan vara sånt och det kan vara djävande bär för mig själv och för mån och så det är god eisen som har och i mån och sal och mån du vet mån och välver och det är fysiskt och så det kan fungera väl här som jag är det är väl snurr sig om och så får jag en huxa du vet du vet det är barn och så är själva negativer till många folk som inte kan torka som de tryggvande ändå och du vet Eloja bittrejt och Eloja av rej och Eloja av sturan Eloja av ötta och Eloja av negativa i huxan och så Arne Bredaus jag har en länge list här jag vet vi säger att här är avhållande min liv så för det här skea men det skea med långt nu därför skea med ungfär därför skea med fysiskt därför skea med psykiskt därför skea med andaliga. Och Jesus tossar om det. Paulus tossar om det. Bibeln tossar om det. Från början till ända. Och det här börjar jag att kolla att jag måste leva det här för att jag tror så gärna. Hesen barnen. Välja just han att det här följt av Jesus det här leva kristendomen fullt ut. Fullt ut. Allt som han är. 100%. Det är inte bär att lägga av synd och ta upp krossen och följa Jesus och säga nej till sig själv. Stär dig isna och till nejot. Och ge en kvarts rum och löv honom. Att det parser av dig. Men det är inte mer än att det. Att han löv till parser av dig. Att vi har lärt sig när Jesus är. Det är inte vad han visste här. Paulus skriver till dem att han god gör det och förfyrer att få parst och arva lota hina heilaja i ljusenum. Bruks morgon här. Han drar oss från valde myskursens och flottar oss in i rydde älskade sonarsjön. Det är rydde guds miljös versus myskre som är heimaren. Löv i åttan god, okej? Okay? Ljöse versus myskre. Han tar sig om mig. God hever skrikt, han river mig ut ur myskren, säger han. Punkt ett. Punkt 2, han har givet mer styrkjena, förläggande att leva i ljusen. Vad vill jag säga? Jag vill säga till att god är ljus och inte myskor. Det mesta god är absolut regner. Absolut regner. Det är inte myskor och god i överhuvud. Då vill jag läsa till oss loven och gärna som heter. Loven är fulla myskor. Vill du kvitta er? Loven är inte enda vilja gods. Loven ombår åkra vemmelig och stöv och synd. Också det. Men god är ljus. Absolut ljus. Och det har vi läst om rydde Guds ljus. Det är absolut rätt från sin mörkren. Och god hever teach mig ut i mörkren, riv mig ut och sätt mig i ljus och ge mig förläggande att leva. Han ger mig förläggande att leva praktiskt i ljusen. Det vill säga att liv utan mörker. Hattar att leva kristendomen fullt ut, fullkomliga. Valt myskursens
så vi det riven ut ur till ombor myrskre. Hva myrskre för näka? Myrskre ombor till och med synd. Och vår Guds lärare, vi skulle lägga av synd. För att utrycka liv och familjen till att läcker, till att ruinera, till att knusa och liv. Men till att följa Jesus är inte bära att lägga av synd. Att följa Jesus är ägstna inte stora för den morgonen. Att höra myrskren till, inte ljusen. Och Jesus säger inte stora för den morgonen. Johannes skriver att det är inte i kärleken till er till som vi upplever för gode. Att det är inte i här. Kuan höjer myrskron till. Jesus kommer och säger att jag fänger på om att här skulle vara läser. Hätor, vreje, bitterhet höjer myrskron till. Vi kallar ut ur, vi river ut ur myrskron också. Här höjer myrskron till. Paulus skriver om Raja så är det inte djävul någon rum. Då tar Gera vid att Raja släpper att råa och valt i åkara löve. Guds är sådant här underluta känslor. Så många av oss tror jag. Så kanske flest har varit rönt. Och kanske ötla av oss en ångt i åka löve. Och Guds lär att jag är siktna var vi attlar i antal är siktning under himmelska och i Kristus. Till oss. Ja, right? Och det är symptomen här att det är myskre. Att det är myskre. Att det är motsatt av att fylltjast vi Jesus. Paulus skriver att God tillver river mig ut ur valde myskursens och giver mig förläggande att leva och i ljusen om. Tant det är till löten att du kommer till trygg och blir frälst till löten händer att det här vid här. Du var ryktur riven ur myrsknon och du fick förelägga en liva i ljusnon. Ärstan skriver Paulus att Rydje Guds är rättvise, frier och glädje och i heiliga andan. Det är så att vi ska leva. Rättvise, frier och glädje och i heiliga andan. Som är Kristus så inser jag att arinne av Rydje Guds det skulle ivudöva allt annat om jag lever. Det är mycket mål. Arin är rydde Guds skulle ivudöva allt annat. Ivudöva myrskre. Och allt annat i min liv. Okej, så kvar var punkten. Om du lyckas för att jag kan dig kött. Först var stress. Sturan. Ötti. Kvar det bara samman. Här ser man är en naturlig mekanism. Man kan säga att alla tar och händer. Det var bra fans. Jag måste ta omkring sjukhuset och kött eller vill George efter mig så blir vi stressa. Du vet, när kan du kroppen komma och ifall jag rinna. Att det är mekanismen. Det är en tog till det. Men vi är inte att lägga leva i stress öta, sturan och halvdant. Det är inte vi ett avhållande upplevelse. Och om det här sker så har det skäliga effekter åker liv. Inte bara mentalt, men inte fysiskt. Vi låser ju att Paulus säger att Rydje Guds är rättvise, frier och glädje. Till ljuset. Till att leva i stress kvann det, att leva i sturen kvann det, och ötta kvann det. Det är myskre. Jag vet inte vad det händer. Jag upplever kvann det ägstna. Men hade det myskre. Hade inte min lag i kjöldom till grundlöttast. Är avarskare alltså läs och missa mot jag att det är inte den lejen som god du kattlar mig till. Kjallt mig färre djöken då. Ganska enda kvönt det. Paulus skriver blir alltid bröder vi frier fra god. Jag har inte fängat det. Jag har ofta också frier. Ja, det är något annat som är viktigare. Ja, så löjbet om. Men kvö blir han bröder vi är sån här frier fra god. Det här är grundläggande tuttning för våra liv. Och den friden kommer från god först och främst. Det vill säga, vi upplever god och följas vid Jesus och livet ljusen så upplever vi friden som han ger oss liv. Och den friden, han döver myskre. Självt vi färre djöken någon torfare perioder. Kristus är inte när han löver oss eller lovar oss att släppa undan de torfare omstövna. Men lyfter det funger att vi kunde kvila utav omstövna.
Ofta tar joy där för skola, då är joy så och till exempel han pratar om och säger peace to it, det är inte på mig, men det vet jag. Men jag menar det här, för du frihet dit, det händer näck för det världen, så nej, näck för ofri, det är näck för trubbel, det är för du frihet dit. Man går fri, man går fri över det vittiga under för skola eller lära på det, så det får bruk för dig. Alvorliga bruk för dig. Det också är en som har läst psykologi eller parst av det. Han har sagt salafröj och moderna salafröj här som fokus är att hjälpa folk knusta folk att fötter efter. Och han läser kökten och han också är beina vid en. Wow, det är som Jesus lär. Det är som Paulus lär. Han får läraren säga att det är till som du lär men nu som du ser moderna. Det är som jag läser i en gamla bok. Att det är inte moderna lycka väl. Så allt är värdigt. Jag vet inte om det är. Jesus tar sig om att det är. Så ett av symptomerna att följa Jesus är frier. Stress, ötte, storan till icke. Parster av rydgjegods till symptomen av öron valt. Hvis jag lät att jag valt släppa stora med en löv så värdigt jag utslut här efter. Vi vill att uppleva och leva i. Vi är fria. Det är så stormen. Jesus säger att Matteus 6:34 han säger stora till icke för den i morgon där i morgon ska stora för sin äkna. Och han säger problem för att komma. Problem för att komma. Ta för att komma stormar. Man säger stora icke för den i morgon. Bara stäcka vi är stora. Jeffs vi är stora. Kvitt här. Han säger du kvör tycker kan vi är stora lätta älna trätt alldeles innan så kvart nyttar är stor kvart hjälpt att det är just stövna värre. Han säger bara jävst vi är att stora för denna mörk myskre stora till myskre jävst vi är stora. Det fyllt jag med att det är att det gärna till oss livet i ljusen. Det är för att komma. Stormen för att komma, men det är för att leva i ljusen. Och ta varandra i grund av stora. Så för att vers 33, vi samma kapitel här sidan. Och det är ganska till oss som i Lidkjellin, han säger när söker först rydde Guds och rättvis i hans öra. Inte dvälja av heimen. Ofrihet. Problemen. Tugendene. Det materiella. Han säger sök först rydde Guds och rättvis hans öra. Kvärs är så. Så ska allt detta vara givet till hon omframt. Att rövert. Då sätter jag rydd, sätter jag god först, sätter hans öra rydde först, sätter hans öra rättvis först. Så lovar god att han ska täcka sig av resterna. Han täcker sig av resterna. Kan jag leva just när jag Bortje för god och säger god här allt mitt liv. Jag ger där allt mitt liv. Jag sätter sig nummer ett i mitt liv. Då jag ger till Jesus är god så ska jag täcka mig av resten. Kan du lyta av mig? Och jag säger så här. Kan du följa jag säger så här? Jag kallar om det är jävla tungt. Jävla tungt. Så är det kontroll av stövna. Och även så kvarts här så kan du följa jag säger så här. Det är kontroll bär jag lönen som är nu och hur som för att komma i Isle. Och det är bara början. Det kan stå kvill i Isle. Och Jesus visste att det är så praktiskt för att lära sig honom. I botten, vi känner sövna, där stormen lägger av, han ligger och svever, och där är vi gänga borster. Allt nog sörst. Och det är som man lär där. Här kommer det komma rejäl stormar, men hvis du fylltjar mer, hvis det så jag måste rulla fest så kom det kvilliga stormen om. Det kan uppleva fria stormen om. Det låg inte att stormen inte kommer, därför jag kommer, men det kan kvilliga stormen om. Att det fria gods dit. Och mitt fokus är att materiella fysiska heimen så kommer jag öttast. Till heimen för gånger. Hvis mitt ålid är att hälsa från gånger så värt här efter så kommer jag att kan man säga vackla jag har inte stannat
was eer luid jou heimen. Was het eerst met fundament zo. Voor sturen heimses eis als sturen meer om in zin om in heimen uit mijn ouderom. Ander punt de filmen die hebben we hoogst positief. Hoogst positief. Tag hebben we alle torfert als stand draaien, ja. Hoogst positief. De christendom is een positieve leefstijler. Het is een positieve hoekboer. Wacht even een stil. Het is een positieve hoekboer. Dat leest rond dat. Filippe brev is het beste dome. Altijd. Paulus, han byrjar brev vid att han sitter i fängsle. Och i Rom. Han lunch över. Och det som sker tar han till att vet, det är någon kristen i bynum som inte stannar Paulus. Han säger att det är viskt, det är arbetar för att ge att Jesus och Paulus får mer trubbelar än han har. Så här är en gudsmärare som sitter i fängsle och han får knuva ritchen av sina äckna. Och som att det här följast. Då sitter i fängsle. Det sitter fångsle för att prata evangeliet och andra kristna och att knuva rytmen med det sitter där. Det blir svukter som det kan täckas. Det blir svukter. Och det är sån fast att prata evangeliet. Och kvart är, jag vet inte, jag är säkert att bli svärker. Ja, det är någon av lyssnarna som var. Paulus säger, vars kvart? Han säger, gott är, evangeliet blir gott att prata. Så fri och vi tog, ja. Kvæs så tar prætika Guds evangelie. Så han glæver. Hatt det positiv hoksan. Skjønner jeg? Hatt det fullkomne ut, vet. Hatt det regnet galskabert de fleste av dem. Hatt det bibelske hokbord. Hatt det bjergat her. Hatt det bjergat her. I syste enda. Hatt det her. Hatt det gjør seg tur velfyrre. Mentalt. Og fysisk, du bryter vi stress, du bryter vi strong, du bryter vi bitterhet, du bryter vi den negativa som og i tvitt liv. Du bjergast av oss nær. Selv om alt det her vil slippe at flippe ut og merker det, da. Ja, hoksa positivt. Og samme brev skriver Paulus så leis, han sier, at jeg ikke glem det som atan fyrir. For mange av dere har ikke brukt for å gjøre det her. Vi Vi ber på sånek for at det er stingen her som skaper bitterhet og løv. Skjønt? Vreie, sturen, forstøyen. Og Paulus sier, jeg glemmer det som atterfyr. Jeg leter til affære som atterfyr. Og så sier han, jeg rett betyr som fremmefyr. Og støvner både malen til syrslan som god av hattning og kattelakken til Kristi Jesus. At det er positiv hukbord. Kristdommer er positivt. Vi är det. Vi finns väl till kapitel 4 i Filipperbrevet. Här säger han, glädjest i Herren om allt du är. Att det är glädjest. Att det är positivt. Jag vill säga hur stormar kommer, hur lunch av er, hur ringer han er. Jag säger glädjest i Herren om. Men det klarar bara av sin liv i ljusen. Det sätter mig till 4. Glädjest i Herren om allt du är. Att det är glädjest. Glädje. Så säger han, milda sinne tycker jag över ödla människan kunnat. Herren är. Först kommer att switcha det. Först kommer att sära det. Du får ha grund till kvann det här till omkran. Men Paulus skriver här, milda sinne tycker jag över ödla människan kunnat. Själv om du får knuva i ryggen till vår switchen. Också positivt. Vers 6 säger han, stor rång och fyra. Lät dig ödla det här så att din inskja kommer framför god i akadlan. Och bo med så alltså stor omgång fyr. Jag måste kvärsja stora omgång fyr. Man säger helt färdigt god och be men han säger be vid tök tills jag till lutra god till kontroll av oss. Okej? Tackar dig. Du varsta god till kontroll. Positivt. Vers 6 så ska frier god så styr upp allt vid varvajta görst huxa att det är Kristi Jesu. Att det är positivt. Att det är som snackar mer. Frier. Och så säger han, vi är sådana bröver, allt som satt er, allt som samlat er, allt som ratt er, allt som ränt er, allt som älsklat er, allt som väl vill tala om, en kvar dikt, en kvar hajer. Hux som hett, han säger inte hux som krutsch och bomber och aids och något. Men hux som det positiva tingarna. Fokusera det. Fyllt tutt sinne vid tutt som är gott och positivt. Huxa positivt, säger han.
zijn weer besluitje. Dat is de tijd van last. Dat je weer je horst te zetten met je jeertje. Zo schel goed vrijer en zwerwitikon. Het is altijd vrijer. Het is altijd vrijer, is het? Het is altijd positief. Het is een Christi hoekboeren som we lust in Filippen. Brouw je faktisch om te. Christen hoekboer. Jezus reist om positief hoekstaan in evangelion. We zijn verder Matthäus 5. 43, her sier han, til det har så sagt til, du skal elska nasta tuin og hætta futjana tuin, sjalvande. Til det mest logiska, men kristendom ikke logiske, han omanfyr logikkeran. Jesus sier, Jesus sier, elska futjana tikkara. Siggen teis og banna tikkun, gjer dem gott som herra tikkun, bifur dem i hoa atikkun og søtja atikkun. Det er fullkomna vittlest, men hatt her, hatt her rikkar. Hatt her som rikkar. Att elska den här futjana tikkara. Det är fyra tycker av både färgstäckare som himmel är. Det god är så lejs. Att det är Guds natur. God är ljus. Och inte myskor är i hon. Guds är fyrtjöving. Det är det här fram. Det är det här fram. Fyrtjöving. Jesus säger i kapitel 6 i Matteus. Han säger. Till fyrtjöva till människor missbrott herra. Ska himmelske färgstäckare ägst i fyrtjöva tycker. Men fyrtjöva till icke människor missbrott herra. Skal färdigare helt och fyrtja missbrott tyckare. Det verkar som det här börjar eller stäckar. Jag kommer inte att vujar. För ni fyrtja över ötlån. Det kan vara småting eller storting. Jag kommer inte att vujar. Här stäckar det. Jag må ju någon kristna löv. Det är det som man i dag kom fram till innan du. En av psykologien i hästen. Hvis jeg ikke fyrtjøver, så stedt jeg opp. Og til øyer, til opp etter mot liv. Det fyrtjøving setter dere i frelse. Det er verset Jesaja som sier sånn, her som Gud skriver, sier at jeg fyrtjøver tykker du Israel for mine skuld. Ok? Mine skuld. Mine skuld. Det setter mye frelse. Jeg fyrer ikke av det kom. Så det gjør tusen du vil, men jeg fyrer ikke av det. Jeg vil vujer. Vi må inn i liv. Vi er lett affær. Hvordan vi reier? Paulus skriver i Efesus 5, han sier at om vi gjør oss ill, om vi gjør oss ill, så synd ikke. Det er ikke jeg gjør oss ill, det er vanlig reaksjon. Og hvordan riktig henter, og reaksjon. Han sier, ta det henter, synd ikke. Bojan løte, du vet. Søk herran. Det stender æresten at jeg reier æreger ikke det som rett er for god. Det som er ikke det. Jeg vil fylge Jesus livet i oss noen som vil gjøre det som er rett er for god. Og reier æreger ikke det som er rett for god. Så han sier, let ikke reierne styre til en reaksjon. Ans etter at bitterhet ikke stikker i hvor det bitterhet er myskere. Det er myskere. Och så säger vi i samma vers, samma kapitel, han säger Lät i kjolna sett iver vreje tycker till sig Fär inte sång vid sån här. Så du hällde fast på oss av vrejerna. Fad det avgörst, fad det gjort på en av en. Ettla fortsätta in i nästa dagarna. Och så ger det här så blir det fästa rötter. Och det som Hebreer berättar sig om att en bärsk råd börjar växa. Och då det börjar från oss råd så börjar hon att växa och så har hon sänt att mång vill ha dolka, mång vill ha skatt av sig här. Så rådna vill som fäster sig. Det är så vi läser om. Här skriver Paulus, djävul till djävulen om det. Ta i lätta rejan tack iver, eller myrska tack iver. Ta i djävul till djävulen om det rum. Och i min liv och skajen. Ska en hända. Helt och sen läsa vid att vi skulle standa djävulen mot det och lyfta det så ska han flytta. Men det kör bil så huggs i det. Och tar sig alla negativa fram till det vanliga munlöver. Och så huggs jag negativa 5 minuter så huggs jag. Wow, det var myskre. Jag sätter här till det. Det är som jag skulle göra. Ofta måste jag säga, vik fram här. Om jag standa mot det så hade det andalig kraft som inte måste släppa. Att avvarska. Mitt liv. Men det samma verset säger att jag måste vara god i undergiven. Och tar er god i undergiven, tar han i standard djävulen mot det. Och han flyttar. Men det kräver er god i undergiven. Det är det som Jesus säger, att om vi först söker rydde hansara. Här det börjar.
Hvis jeg gjør det her først, la det her være fundamentet med livet. Så er det god rest med. Og så flytter til ønta at jeg har styrkene. Jeg stander imot. Jeg skal enda meg veien. Og da tar jeg ikke sier så nu kommer jeg til begynne. Etter avvarskan, ikke bare om mitt andre liv, og mitt sal, men eisne, mitt likam. Og da sier jeg, at spekførst hjärsta liv likamsens. Spekførst hjärsta liv likamsens. Men elsene rått i beinene. God innskyld ikke til. God omsorgen for tøyne liv, tøyne personer, likam, sal, anta. Så, bottom line her, Bibelen gjør dere bo om, få stress ut, få den sturen ut, få øtten ut, få reien ut, få alt negativ ut, få alt hæter ut, gledes for nøgt, fyrtjev, huksa positivt, set ljøs i praksis. Hattra fylltja Jesus, og lyfte til at, derfor gjør jeg god ting vidt. Og atlan. Det er andre punkt, jeg stod til det, etter stille. Og det syste som er reala viktig, og hette, det som er grunnleggjande. Syste punktet er, søkende hakre makt. Hette, tøyen det er vi liv i. Søkende hakre makt er det vi byrger. Ånd er så kall veltene som er byrger dagen vi god. Ikke bare slangene bøn ut, men hvis du pleier for oppklant tjej eller åtta, eller sier klant tjej, jeg skal se til vekkene vekka hva du har en. Og bare bruke det tøyene. Ikke bare si i årvast, men sitte vi god i og lusta. Og oppleva og søkja han. Og til for å gjøre det styrkene for atlandeien er livet og gjøres. Ok, her er punktene. Alt er det høyre sammen. Så jeg får enda. Skal jeg bare enda til å komme opp her? Jeg ender bare. Her er takk for at